Du fick jag är valla liksom. Nej. Sen sista shot, Tina. Va? Han kör en shot för hela laget. Ja, ja men herregud, du är inte klok. Du glömde det själv. Nej. Nej. Nej, det räcker. Trams. Du späckar bara kaltas du för det. Flamestrike. Eller eller Globes. Nej, Morales. Skämt. Det är Drunk Gaming nu. Nu kör vi. Och för mig. Gillar jag så dålig erfarenhet. Nej, fick jag tjockisen? Fy fan, Maggan. Dör inte, Maggan, för fan. Nej, men vad fan. Vill inte bara åka hem till dig och slita ut dig och åka dig högt. Jo, du får komma och bojpumpa mig. Vad fan ska han späcka på henne då? Det är jag och Mangan som går. Nu är jag helt borta så det här kan inte bli en vinst. Jocke tar mitten. Hoppas ni räknar med det. Micke är springt upp. Hoppas det är lugnt. Ja, direkt vi tog autoselect så räknar jag inte med det. Det är bra. Ja, jag är kom ner till fan. Mig, Mangan. Ja. Det är lite kul bara att prova. Ja, visst. Ja. Det var ovanligt. Vi tar andra grejen på Morales. Ja, den här har jag tagit. Fan, ah, bra. Fan, nej, men gud, vad gör jag? Det har jag glömt hur man... Aj! Aj! Nova. Aj! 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 Och Illidan! Aj! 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 Oh, ja, det är bra. Tack! Ställa tunnen igen för oss. Bra, jag hann också med. Gud, jag har inte ens tittat vad de har för något. Jag vet inte vilken bana vi spelar än. Det löser sig. Ja, jävlar, vad många de var här alltså. Ja, de är ju det. De jävlarna. Ja! Jag tror du kan gå ner, Micke. Jag tror jag kan möta den här i lane. Var ska jag? Nova heter Amaterasu. Eller behövs Amaterasu, det känner jag igen. Ja, det är från Naruto. Fast jag inte har sett Naruto, känner jag. Jaha. Oh my god. Det är någon pool eller sånt. Dang. Jo, men jag är inte så syn på att börja, för det finns ju typ 1000 avsnitt, gör inte det? Nej, men... 600 kanske? Vad säger du? 600 tror jag. Ja, ja, men du får räkna hela Naruto. Ja, men det är det jag gör. Ja, 600 avsnitt. När ska jag ha tid med det? Nej, jag har väl ett par år på mig. Imorgon är du bakis. Ja, precis. Oh. Jag har fan sett piloten två gånger. Illidan har de också. Och tar topp. Ja, så läger ju mitt. Så jag har ju ingenting. Men bästa anime, det är fortfarande Dragon Ball, tycker jag. Mhm. Den är fan kung. You go, girl. Ja. Yeah. Hur går det i toppen? Jo då. Jag har inte så mycket att säga till. Fan, jag gillar som en jävla gud. Du sa att jag kunde... En gudinna kanske. Det är en tjej. Jag kommer upp. Nå genustänk måste du vara. Aj, aj. Det är lugnt. Get... I got you, babe. Fan, jag har ingen mana. Det behöver man inte. Jo. Eller ja, vad fan, jag kör ju. Köring. Så ja. Det är tvåan då, är Tina. Eller level 4. Åh gud. Vad har du att välja? Grants shield at full health. Advanced block. Ja, grants shield at full health. Ja. Illidan är nästan död i mitten. Jag går ner. I get you, babe. Åh, akta Tina, nu kommer de, nu tror de kommer. Ja, jag vet, det var Nova och... Ja. Aj då. Och den där jäveln. Jag missuppfattade det där läget. Nej, jag trodde de var i busken. The beam of save! Nice save, Jocke. Nice save! Jag var helt säker på att jag skulle... Jag måste ta fontänen. Nej, jag behöver fan inte backa. Jag är ju livet. Ja, du är Mats. Du behöver inte backa. Bra baitad, Mats. Bra, fan, har vi draken eller? Fan, vi jag och Tina spelar som gudar där nere. På zonen nu. Ja. Yeah. Snyggt, Micke! Oj då! Fan. Men det är jag. Här är en win alltså. Känner jag på mig. Ja, du är Jocke, men Micke zonen. Var det alldeles OP? Vi kan ha full mana, jag är fan jag gillar. Jag blir förvirrad, Mats. Okej, förlåt. Förlåt mig. Jag reagerar på Micke. Ja, jag med. Säger jag åt mig själv.
Sjuan, Tina, eller ja, någon. Increased area bigger knockback, den är bra. Healing beam, grants damage aura, mule ja. Eller cleanse. Oh, yeah. Jag kör den första du sa. Ja. Oh, så snyggt. Jag kan heala dig om du vill. Det är så. Vad sa du? Nej, det var inget. Jag hörde det inte över Jockes golv. Nej, jag visste inte om jag skulle heala dig om du ville be eller. Jaha, ja. Så, ja, snart så. Det var typ det bästa jag gjort. Ja, det var så snyggt. Och på Illidan också av alla. Han hoppade ju över mig. Vad snabbt reagerat. Nej, Morales, bitch. Nej, men vad fan var hon Morales. Då? Fuck my life. Ja, oh, nu tar jag och ber. Fan, jag är helt odödlig med den här jäveln. Alltså, damage lille. Då kommer mitt. Jag vet inte vem det var. Jag såg inte vem det var, men någon kommer med. Du sa det verkligen ett par minuter efter han hoppat på mig. Ja, men det var, ja, men det var någon Jag hade redan flytt från honom när du sa att ja, ja, förlåt. Jag ska hålla. Nej, absolut inte. Men det var roligt. Ja. Kommer Tina, kommer. Det är bra. Det är bort va? Fan, de är jättemånga i mitt nu. Ja. Och jag måste gå be. Jag får tända om 15. Men jag har ingen vana nu. Aj, oh. Vände! Du kan väl leda XP, jag har ingen aning om vad jag gör. Hej, det är bra. Vi har... Illida, han är ju låg alltså. Vart fan är du Tina där? Han är död! Kan man heala sig själv? Nej. Det är ju viktigt att ta på nästa, om det är efter ulten, att 13. Healing beam heals. Ja, you. Jo, det är mig själv va? Ja. Ja, precis. Så att när du healar mig så blir du också healad. Fy fan, rapea bossen. Vi har snart, vi får ner keep oss. Ja, jag har problem med mitt grepp alla. Ja, men det är lugnt, vi har stört push. Steam drone lär jag ta antar. Ja, för fan. Ja, alla jag kör ju ett tax. Alla var det veck. Oj. Jag måste backa från mitten så folk vet det. Nej, vad gör du? Oh shit. Vem är Lilly? Oh, jag. Hur går det för dig i topp? Det går bra, men de tog topp. Jag kanske tar över den innan draken. Nej! Så nära var det, var så nära. Oh, close. Ja, oh, fan. Nej, det är lugnt, Mats. Close, but no rabbit. Det. Tack. Oj. Vem ska jag heala där hela tiden? Ah, Mats. Ja. Nej, Micke heter du för fan. Och jag är bortsparkad långt åt helvete. Det kan inte vara riktigt. Aj! Ah, fuck, jag blev bortsparkad. Oj, vad hände där? Jag fan är illa. Oh, vad heter han? Sol är låg. Han är död. Oh, bra. Damn! Draken! Damn, draken! Alltså, Damage Lille är så jävla kul. Ja, hon är kul. Det är jättekul. Ja. Spelar som en gud. Alltså. Du leder ju i för Damage. Det är för Mats OP. Va? Ja. Det är inte Lille som är OP, utan det är Mats. Blizzard Nerf Hest. Please. Micke, vi tar det här. Ja. Har du skin på Morales, Magan? Nej. Jo. Ja, men du, man kan få det när man kör autosläck. Ja, jag har inte köpt någonting. Så det är också lite kul att... Anledning att... Spela autosläck. Ja. Vi vinner när vi får autosläck. Ja, så säger det om oss.
säger att vi tänker åt helvete för mycket när vi precis, spelar i vanliga fall. Ja, go with the flow. Jag tror faktiskt det. Vill du med en hit? Oh, de är här. Get your bag, Tina, as always. Bra. Steam drone, Tina. Ja, kör! Oj då! Rape train! Nej! Jag kommer dö! Jag dör. Men det är lugnt, bara ni får henne så. Heals ljus. Oh, jävlar, där kom tassa där också. Då kör vi. Du jävlar. Då är Mats. Det går bra. Fint. Är Jocke han kvar? Ja. Nova är här också och smyger. Ja, Nova är fan farlig alltså. Mm, hon är lite batsam. Ja, kommer bort. Backstreets back, alltså, all right! Nu... Åh, oh, Backstreet Boys! Hype! Vi håller inte så bra faktiskt mot Sverige. Nej, det skiljer med dem. Oh yeah, bully, helskotta! Aj! Nej, fortsätt, löp. Och jag går ju helt, vad fan gör jag? Jag går ju helt fri där. De är typ tre här. Jag tar topp. Ja. Snyggt Mats. Can always count on you. Ja. Jag kommer ner bort. Fan. Det ska jag inte säga. Åh, vad liten jag blev. Aj, jag hade tur att han ultade innan. Åh, death save! Oj då! Jag måste be rädda Jocke. Ja. Död eller levande. Helst levande. That's how I roll, Tina. Just relax. Very good. Fan, ska jag maina mig alls? Fan, spelar med. Ja, för fan. Ja, jag kanske jag tar. Åh, försiktigt. Åh, Nova, det är Achillesälen alltså. Det är Achillesälen. Fuck, nu dör jag. Hjälp. Fuck. Han är fullt i HP. Ja, Illidan. Dra ni åt helvete! Jag är död. Få ja, snyggt. Ja, men det är 3-2. Det här vinner vi. Det här teamfighten vann vi. Snyggt. Ja. Ner och ta den där, och så tar du mitten. Ja, jag springer mitt, Snyggt! Åh, oh, Mats, backa! Jag tror han sa back, pappa. Fan, kunde hon över... Nej, jag tror... Oh. Fan, alltså, jag trodde vi skulle gå fy på. Fy fan, vad bra vi spelade. Ja, oh, nej, vi tog draken istället, så. Ja, men alltså, vi som var i bort där. Ja. Men ni kanske inte såg mig komma. Jo, det var därför jag skrek backa. Jaha, men vi hade ju tagit dem. Jo, jag vet, men Micke tog bort Shrine ja, och så tog jag draken istället. Okej, då fattar jag. Ja. Jag fattar ingenting vad ni pratade om, men det är lätt bra. Ja, det är lugnt. Vi vann på det i alla fall. Ja. Aj. Jag kan inte upp han i topplen. Vad är det? Jag är här. Jocke här. Jocke här. 16, Tina. Increase safeguard initial damage reduction. Safeguard can be cast twice. Displays första. Ja. Skönt, han behövde inte säga alla. Tja! Jag kommer, Tina. Fortsätt upp. Nej, det var ju någon. Fuck! Jag ville ju heala dig. Lura! Ja, det är lugnt. De är i buskarna. Akta. Ja. Oj. Det är lugnt. Get you. All of them heals. I get you, babe. Fy fan. Jävlar, vilken meningslös ultreger drog där. Ja. Illidan hade typ 75% HP. Nu Mats, nu tar vi dem. Charge! Death! Oj, okej. Och då når efter det tyvärr. Nej, det är lugnt. Jag når inte att hyra dit. Gud! Nej! Vad fan, hade han ut den igen? Snart har jag stackat upp så jag kan one-shotta allihopa. Fuck! Mm. Vem spelar du? Är Asmodan? Ja, Asmodank. Asmodank? Har du skinnen? Nej. Nej. Nice, what Nova och... Mm. Vilka har de egentligen? Jag har ingen aning vilken av Illidan har sett. Jävla Nova, 29k. Ja, fast våran vann. Jag trodde du skulle säga 29 kills, så jag sätta... Ja. Sätta mig själv i strupen. Oh, nice, Jocke. Bing, ting, walla, walla, bing, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, ting, walla, walla, bang, bang. Ooh, do, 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 ooh, ee, ooh, ah, ah.
Nej men tjenare! Jag dödade två i alla fall. Fuck you! Oj då! Tina! Carrie! Galet! Ja, mycket med! Men jävlar! A dream team bot. Ja, nice! Fy fan. All the damage. Oh, skitbra! Tack! Jag löper topp. Jag följer med. Gött. Eller? Jo, det är väl... Nog. Jag tänkte, ska vi vara hila där? Men jag tror fan det blir bättre. Oh, ta den så tar jag draken. Ja, jag jag kommer inte in. Nej, det går inte. Jag kommer upp. Nej, det går inte. Hjälp. Håller vi liv? Jag löper. Håller vi liv? Ja. Och så streamdrunner. Ja. Streamdrunner. Kör! All in, boys! Hallå! Det riktas att det är skitfull, Mange. Nej, snacka skit. Åh, Jocke! Oj! Fan, hur länge ska ni spela länge, eller? Ja, hela natten. Hela natten? Tills jag däcker. Jag är så jävla på, Magnus. En timme till. Jag däckar en timme till. Oj, no joke. Jag har ingen aning. Jag är inte shotcaller nu, alltså. Några står på toppen. Jag följer med bort. Är det Jocke som är shotcaller? Jag vet inte ens vilken banor spelar. Elidan, han ultar någon, Shot! Oj, Elidan, han dör. Shots för Carrie. Åh, vad nära! Carrie, drog du? Shots för Carrie. Carrie! Oj! Han drog den. Vi har inte ens talat fjärde. Nej! Jag är på det här. Alltså, det var ett slag. Åh, ta draken. Det är lugnt. Elidan kan inte ta en... Två sekunder till granaten. Nej, så hoppa han! Nej, precis när jag använder granaten. Och Nova är ju nästan död. Fan vad buggat det blir med ljudet på illidan ibland. Nu blev det bara field of 10,000 years. Jag får dra. Jävlar vad de är. Jävlar vad snabbt du gick ner. Jävlar. Dagens riff. Vad gör man där liksom? Ja, det är ju... Intressant. Aj, där fick vi ingenting ut utav draken. Nej, det var dåligt av mig och dödar. Ja, mig med. Jag jagade Illidan. Ja, jag skulle hjälpt Jocke. Jag skulle inte ha jagat Illidan. Åh, jag älskar den här låten. Nej, det är farligt att göra som Morales. Han är inte som damage. Eller hon. Vart untade han? Oj, shit! Ja, där! Mats! Ja, fly! Ja, jag kommer! Fortsätt! Fortsätt! Nej! Fuck, jag var så nära. Åh, jag är så dum. Nej, det är du inte alls. Sluta trycka ner dig själv, Mats. Var försiktig där nu, för okay. Fan. Nu måste ju lyfta Mats här. En shot för Mats! Ja, tack. Ja, jävla en shot för Mats. Vänta, gå inte på. Han måste shot. Åh, oh, fy fan. Tack så nej! Då dör jag ju! Nej! Håll dig! Det var varför en shot för dig i varje fall. Men vad gör ni? Jag vet inte vad jag gör. Vi provar det här gamet som vi har ledit så länge med damage lille. Men nu leder jag i alla fall. Åh jävlar vad skadad du har fått. Aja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 j. Whoops! Nova late game är ganska farlig i alla fall. Ja, nej. Kan ta ner den rätt lätt. Nej, de ändrar ju här nu. Ja. Nej, Lille fixar det här, kolla nu. Yes. Våran autoselect match. Here I come! Ja. Kom igen, Mats! Och en är så full så han inte vet vad han är. Och sen har vi autoselect så man kan inte ha så höga förväntningar på den här matchen. De Mads! Bytte kåren och gick på dig istället. Nej, det var dåligt av dig. Du skulle ha tagit det där, Mats. Slut. Ja, för fan. Det var riktigt dåligt. Nej. Tappar ju vinsten där. Ja, faktiskt. Du throwar gamet, Mats. Hur känns det? Ja, nej, jag får ju ta det här då. Nej, jag skojar bara. Nej, det är allvar. Ja, ja jag precis. Det. Jag är allvar. Fick ju inte ens mest damage. En shot för förlusten då, Jocke, eller? Ja, det är fan vi har. En shot för alla nu. Du kan inte ta Tina är så verkligen försökt hålla Jocke nykter hela kvällen. Åh, jag vill inte spela på tangentbordet. Inte spela på tangentbordet. Oh my god, det kostar typ 1000 spänn. Gå upp, Tina. Oh my god. Vad säger du, Micke?
Gav du upp att hålla honom nykter? Ja, jag vet inte om han kan bli så full på det han har. Jag kan. Nej.